ju få lyssna på er. Emil är praktikant i vår församling. Han går och läser på något som heter ALT. Som betyder... Akademi för ledarskap och teologi. Och man hör att det här är en rejäl norrlänning, eller hur? Var är du från Emil? Örnsköldsvik kommer jag från. 10 mil härifrån. Lite söderut. Ja, lite söderut. Men det är en bra kille ändå. Vi ska med från det. Välsigna dig. Herre, vi tackar dig för Emil och vi tackar för hans hjärta och hans längtan att tjäna dig. Tack att han i unga år har sagt att han vill förkovra sig. Han vill gå på den väg du har kallat honom till. Du har lagt ner en längtan i hans hjärta efter att vandra din väg. Och Herre, du fyller honom med kunskap som får både fylla hans hjärna men också gå ner i hans hjärta. Och nu tackar vi för det han har fått på sitt hjärta att dela med oss, Herre. Vi ber Helige Ande att du gör oss öppna och mottagliga. Och vi ber Helige Ande att du bara välsignar Emil i det här glädjefulla, fyllda uppdraget att få förmedla ditt ord till din församling. I Jesu namn ber vi. Ja, tack så mycket. Ska vi se om vi kan få PowerPointen av. Så ja. Hörs det bra så här? Perfekt. Ja, att lära känna Jesus och varandra. Är det det som jag fick på mig när jag bad över det här? Och Jesus går ju under många ord i Bibeln. Och några, bland annat där nere, att han är herden, att han är vägen, att han är sanningen och han är livet. Och Bibeln är framförallt en plats som jag går till för att lära känna Jesus mer. För det är där det står om honom. Sen är det viktigt med en personlig relation med inom bön också. Men det är framförallt där man kan läsa om honom och se vem han är. Jag tänkte börja läsa från... Jeremia, du kan byta. Jeremia, ska vi se. Jeremia 17, 7 och 8. Men välsignad är den som litar till Herren och har Herren till sin trygghet. Han är som ett träd planterad vid vattnet som sträcker sina rötter till bäcken. Det fruktar inte om hettan kommer. Dessa löv är alltid gröna. Det oroas inte under torra år. Och det slutar aldrig att bära frukt. Och då tänkte jag gå vidare direkt till Johannes 7:37. På den sista dagen, den största i högtiden, stod Jesus och ropade: om någon är törstig, kom till mig och dricka. Till mig och drick. Och det tänker jag, kopplar det här med Jeremia skrev det här med trädet och vid floden. Att det är vi som är trädet som behöver rota oss till floden som är Jesus, livets vatten. Och det är där vi får dricka och bära rikligt med frukt. Och framförallt liksom för att lära känna Jesus, framförallt att ta emot den i bäcken, behöver vi läsa Bibeln och be i det fördolda. Eller jag tar Kolosserbrevet först innan jag går in på Matteus. Ska vi se. Så är det 2:7. Rotad och uppbyggd i honom, grundad i tro i enlighet med den undervisning ni fått. Att det som är våra rötter ska vara hos Jesus. När vi har rotat oss i det så vet vi vem han är och vad som är sant. Och då är det i Matteus 6:6 så står det att det är de fördolda, att det är där vi ska be. Att rötterna till trädet ser man inte, men det är kopplat till Jesus. Så det som sker, det fördolda, det som rötterna tar upp, det, då får man se det i det vilda liksom, frukten som trädet bär.
Du kan byta PowerPoint. Eller, ja, precis. Och en annan sak som det står om Jesus i Bibeln är den goda herden. Att vi måste förlåtas ledas av Jesus. För han vill oss bara gott. Jag tänkte läsa från Johannes 10, 11 till 16. Jag är den goda herden. Den goda herden ger sitt liv för fågeln. Den som är lejd och inte är herden som äger fågeln har han överger fågeln och flyr när han ser vargen komma. Och vargen river den och skingrar jorden. Den som är lejd bryr sig inte om fågeln. Jag är den goda herden. Jag känner mina får och mina får känner mig. Jag stannar ett tag där jag är starka med att jag känner mina får. Han känner oss alla och han tar för givet att mina får känner mig. Att fåren, jorden, de känner igen Jesus röst. Eller känner igen herdens röst. På så sätt, liksom för att lära känna igen rösten, vi som är Jesus får, måste också lära känna igen hans röst. Och det är som jag kopplade tidigare också, att det är i Bibeln och tillbringa tid med Jesus. Som har varit väldigt viktigt för min del också. Att allt som finns om Jesus, som finns i Bibeln också. Jag fortsätter. Liksom fadern känner mig och jag känner fadern och jag ger mitt liv för fåren. Jag är också andra får som inte hör till den här fåren. Också där måste jag leda och det kommer att lyssna till min röst. Så ska det bli en jord och en herde. Att det finns får där ute som också behöver komma till Jesus. Och att det är våran del, liksom att de hör till, att vi är en jord. Vi hör samman. Vi är som ett under Jesus herravälde. Så är en i honom. Och det går över till min nästa bild, ska vi se. Nej, bra, tack att du påminner mig. 21. Ska vi se, 21, 15 och 7. Ska vi se. Ja, det är när Jesus pratar med Petrus. När de hade ätit sa Jesus till Simon Petrus: Simon, Johannes son, älskar du mig mer än de andra? Han svarade: ja, herre, du vet att jag har kär. Jesus sa: för mina lamm på bete. För andra gången frågade han Simon, Johannes son, älskar du mig? Han svarade: ja, herre, du vet att jag har dig kär. Jesus svarade till honom: var en herde för mina får. För tredje gången frågade han Simon, Johannes son, har du mig kär? Petrus blev bedrövad när Jesus för tredje gången frågade: har du mig kär? Och svarade: herre, du vet allt. Du vet att jag har dig kär. Jesus sa det: för mina får på bete. Att vi också fått det ansvaret för Jesus att ta hand om fåren och föra dem till bete. Och att Jesus bryr sig verkligen om fåren. Att det liksom får lära, liksom, har du mig kär? Känner du mig? Frågade Petrus. Och han svarade tre gånger ja. Och varje gång svarar Jesus då: ja, men ta hand om mina får. Känner du mig så ska ta hand om mina får. För Jesus älskar sina får. Som är du och jag. Då kan du gå till nästa. Ja, att vara Kristi kropp. Då tänkte jag läsa först från första kor 12. 12-27. Ska vi se. Kroppen är en och har många delar, men trots att kroppens alla delar är många utgör det en kropp. Så är det också med Kristus. I en och samma ande är vi alla död för att höra till en och samma kropp. Vare sig vi är jude eller grek, slav eller fri. Och vi har alla fått en och samma ande utgjuten över oss.
Kroppen består inte av en enda kroppsdel, utan många. Om foten sade jag är inte handen, så jag hör inte till kroppen, så hör den ändå till kroppen. Och om ögat sade jag är inte öga, så jag hör inte till kroppen, så hör den ändå till kroppen. Om hela kroppen vore öga, var fanns då hörseln? Om allt vore hörsel, var fanns då luktsinne? Men nu har Gud som sammandelarna i kroppen, var och en av dem som han vill. Om alla vore en enda kroppsdel, var vore då kroppen? Men nu är kroppsdelarna många och kroppen ändå en. Ögat kan inte säga till handen, jag behöver dig inte. Inte heller huvudet till fötterna, jag behöver er inte. Nej, tvärtom. Är en del av kroppen som verkar svaga så mycket mer... Nej, tvärtom är det de delar i kroppen som verkar svaga så mycket mer nödvändiga. Och de delar av kroppen som vi tycker är värda mindre heder klär vi med så mycket större heder. Och den som blygs förskyller vi med så mycket större anständighet. Något som våra ständigare delar inte behöver. Men Gud har sammansatt samma kropp och gett det ringare delarna större heder för att det inte ska bli splittrat i kroppen, utan att delarna istället ska ha samma omsorg om varandra. Att just det här att koppla till jorden, att vi är en och alla behövs. Att vi hör ihop, lider en så lider alla. Och de två andra, det är om att Jesus är huvudet i den här kroppen. Och för att veta kropp, för att vara en kropp, så vet vi vars huvudet går. Då måste vi lära känna vars vill huvudet gå för att kunna följa med som kropp. Och det är tidigare att verkligen rota ner sig, bara, vem är Jesus? Lär känna honom. Vem säger Bibeln att han är? Och liksom ha den egna relationen med honom. Jag kan läsa dem också. Efesierbrevet. Fyra av 15. Då är vi inte längre barn som kastas hit och dit och dras av varje vind. Vänta. 4, 15. Där. Nej, vi ska hålla fast vid sanningen och kärlek och på alla sätt växa upp till honom som är huvudet, Kristus. Och sen Kolosserbrevet 1, 18. Och han är huvudet för sin kropp, församlingen. Han är byggd, den förstfödde från det döda, för att han inte skulle, att alla skulle vara främste. Och det där att genom hans herravälde så är vi ett och hör samman och ska stötta varandra. Och jag tänkte ta det sista och nu ta. Och det här är från Matteus 16:15, när han frågar, när många hade diskussioner. Men vem är du, Jesus? Liksom, de hade diskussioner om vem han var. Och då vände han sig sedan efter diskussionen till lärjungarna. Och ni då, vem säger ni att jag är? Och jag vill liksom uppmana att är vi på lovsången att tänka efter. Vad Jesus gjort för mig i mitt liv? Hur ser jag honom? Är han min herde, min pappa? Att verkligen tänka på allt som han har gjort för mig. Oskar, du kan börja komma upp och spela. Det var allt som jag hade på hjärtat. Nej. Är det något som ska sägas mer? Nej. Ja, under lovsången så finns det möjlighet för förbön. Är det? Jag kan vara förberedare, Lasse kan. Och Sara, kan du? Ja. Så det är bara att söka och sen finns det säkert de som ställer upp annars. Så det är bara fråga. Jag bara tänkte just på det, hur fascinerande det är att Gud har gjort oss delaktiga och bjudit in oss i det här. Att alla vi
är inbjudna. Alla vi som tror på honom är också, vi har fått gåvorna och möjligheten att vara hans hand och hans fot här på jorden. Jag känner att jag fattar inte riktigt hur det här går till, och jag känner kanske inte att jag har riktigt koll på det, och det känns svårt. Så låt oss bara be för dig, för att vi får ta emot den sanningen som precis Emil har predikat om. Att vi får lära känna Jesus. Det är en relation det handlar om, och Jesus i oss vill också att andra människor ska få lära känna honom. Och det gör vi genom att vara de vi är. Vi gör det på vårt sätt. Vi gör det genom våra naturliga gåvor. Du gör det på ditt alldeles unika, underbara sätt. Och jag vill bara att du ska höra och förstå att Gud använder dig. Du behöver inte bli någon annan. Du behöver inte bli någon annan för att bli brukad. Utan där du är, med de gåvor du har, så vill Gud använda oss i det naturliga, i det vardagliga. Så känner du att, ja, men det där låter spännande. Det där vill jag uppleva mer av. Så låt oss också be för det. Vi står där bak medan Oskar och Morten leder oss i lovsång. Och så kan du bara smyga upp om du vill ha lite förbön. Herren vår rättfärdighet.